Det är Tomu här och jag är just nu inne i Monsterfabriken. Skojar du med mig? Här i Monsterfabriken kommer jag utsätta några deltagare för ett riktigt episkt spel. De kommer bland annat få försöka lösa lite kluriga uppgifter och de kommer kanske få hamna i handfängsel också, vem vet. Vi har även en liten orm här som heter Charlie. Jag gillar inte riktigt honom. Wow, wow, wow. Alltså jag kan inte vänta på att sätta igång med det här. Oops, där höll ni på att se någonting. Där höll ni på att se någonting. Som ni ser här nere. Wow, så är det här spelplanen och alltså det är helt magiskt. Okej, kom nu, kom nu. Så här inne är Tomus egna lobby i Monsterfabriken. Skojar du med mig? Vänta ett sekund. Spana in den här. Ser ni den här lådan, mina vänner? Jag visste inte att jag hade fått den. Det är nämligen så här att jag beställt en assistent från Transylvanien. Så ska jag säga, det sitter en lapp här. Vänta, vad står det för någonting? Ärade kund, vi måste tyvärr meddela bla bla bla, dubbelbokning. Okej, vi skickar här en ersättningsprodukt. Han lyssnar till namnet Nyllet. Okej, hoppas att allt blir till belåtenhet. Vänligen Satan Larsson. Kundtjänst. What? Okej, vi tar och öppnar upp här och kollar. Hej!